Jag gör en slow motion eller? Har du börjat igen? Vad är det för låt då? Jag har gjort det. Det är ingen låt. Då får du lägga till dig. Så, ja, så sitter jag ner den här. Ja, gör det. Varsågod då. Varsågod. Varsågod. Varsågod, kika. Kika. Varsågod, kika. Våga inte. Kika. Nej, vi får vara taskiga. Varsågod, gumman. Nej. Jo, du får ta den. Ta den sista spagettibiten då. Ja. Nej. Så. God jul. Dagens kyrka.